Fredag den 26 november är det idag, Fredrik. Idag är det podd nummer 89 och det är våran sista novemberpodd innan det blir första advent här i helgen och december så småningom nästa vecka. Mm. Julstart, antagande. Julstart, ja. Ja. Själv står jag och skogsbadar. Ja. Ja, men. Det känns så. Är vi varje fredag? Det är varje fredag. Och inte regnar idag heller. Men det har faktiskt kommit lite snö här i Jönköping i natt. Det är typ ett par centimeter på backen och hänger lite på kvistarna. Det är lite så här julkortsfint. Ja. Är det? Det är, vi har ingen snö här om jag kontrar då. Men det har varit väldigt kallt. Så det är ju 5-6 minus här nu. Men sol, jättefint. Ja. Det är det. Så nu drar elförbrukningen upp innan det blir kallt söderut i landet. Och nu är det tydligen rekordpriser på el i hela landet, mer eller mindre. 2,80 per kilowattimme var den i södra och mellersta elprisområdena, såg jag. Ja, det är men det är inte elbrist, för Sverige exporterar el fortfarande. Ja, absolut. Ja, men det är ju jättesmart av elbolagen. Ja. Det snackar om att tälja guld. Ja. Och vissa politiker verkar ha gått på det helt och fast och pratar om elkris dagligen. Alltså krisen är väl att det är dyrt möjligtvis, men det är också en konsekvens av att miljöpolitiken börjar bita. Att det börjar bli dyrt att producera el med kol och annat och så smittar det över på el, det som exporteras ner till kontinenten. Ja. Vi får kontinentala elpriser även i Sverige, vilket vi varit bortskämda med att inte ha. Ja, har jag berättat det när vi var på någon skogsmässa i Tyskland? Eller vart det var vi var för flera år sedan? Ja. Jag kan dra den, jag tycker den är ganska kul. Jag hamnade hos en sån här panntillverkare som hade alltså vedpanna med en elturbin på. Ett litet kraftvärmeverk i miniatyr för hushållsbruk. För villa alltså. Ja. Du genererar, samtidigt som du genererar värme så fick du ut el, så enligt honom då, så kunde man täcka upp för sitt elbehov på ett år. Så länge man eldar i alla fall då. Så jag frågade lite honom, för jag blev ju jätteintresserad. Jag har ju eldat med ved ganska länge själv och elturbiner och sånt där, jättespännande, bla bla bla. Så vi blev ju stående där och pratade så... Går kalkylen ihop och liksom kontentan på slutet då. Och så, då sa han att ja, med ett elpris på 2,40 så gör det ju det. Ja. Ja, men herregud, någonting så. Vi har ju typ 28 öre vi. Ja. Ja, men ni är väl med i EU, sa han då. Ja, ja men väntar du. Var hans svar då. Och nu är vi där. Jag tror det är 4 år sedan är någonting. Nu kan det vara läge att se över en paninvestering med elturbin nästa om man gör någonting. Då kanske vore något. En renaissance för vedeldarna, eller pelletseldare. Ja, men det där var ju en häftig sak. Sen så blir det ju väldigt dyrt naturligtvis inköp, men sett nu då, om vi, jag menar hans kalkyl höll ju på 2,40. Då var det en investering alltså, så det där kommer hända mycket spännande, vet du. Man får försöka hålla sig positiv. Ja, stryper man luftspjället så kanske man får lite biokol man kan ta ut också. Ja, precis. Man vet aldrig. Då säger man en kolsänka, så säger man biokol, så har man liksom 4 grejer, värme, el, biokol och kolsänka. Ja. Det är ju 7 resor bättre än Kinderägg. Ja, de får lägga på ytterligare ett chokladskal på Kinderägget för att hänga med oss. Ja, för att lägga guldskal som man kan äta upp. Ja, nej, men jag stod här och funderade medan jag väntar på att du kommer ut i skogen här, Fredrik. På det här liksom, det är nästan någon slags religiös upplevelse att komma ut så här i en skog när det är ganska vindstilla som det är och det är lite rimfrost på eller snö på kvistarna. Då tänkte jag att det här med skogsbad, det är ju inte så dumt. Men jag undrar om inte det var jägarna som uppfann det. För att det finns ju inte så många som ägnar så mycket tid i skogen utan att det händer något, som bara står och filosoferar som jägarna gör. Nej, ja, det kanske är så. Jag har ju idkat den företeelsen ganska lite, så jag kan inte svara på det. Men jag tror på dig där. Ja, nej, men jag kände det när man står där, att man längtar efter att komma ut på lite jakt. Det blir för lite av det. Nu har jag kanske lite mer tid än vad jag haft när man har haft småbarn och sådär. Men på något sätt blir det ändå inte av. Ja, nej, men det är ju något med en väldigt skön upplevelse bara. Och just det är att man förväntas inte göra någonting. Man sitter på pass eller står still eller funderar eller går någonstans och
Det blir mycket tid över för den egna hjärnan. Ja, ja. Jag tror också att det finns något nedärvt från jättelångt tillbaka i tiden. Men i och för sig så var vi väl jägare, samlare. Var det inte så? Så det kanske är, jo, det har ju det varit under därifrån. Många tusentals år. Ja, nej, så jag tror att vi har gener som är gjorda för att vi är lite programmerade för att vara i skogen. Och när vi väl kommer ut då så funderar vi på varför det är så skönt i skogen. Och det, då känner vi att vi trivs. Ja, det kanske är programmeringen. Ja, så kan det vara. Ja. Lite en sak som jag tänkte vi måste bara prata om idag, men som det känns rätt avlägset nu tyvärr, men det är nu vi måste ta den diskussionen, det är det här med granbarkborrarna. Ja. Det kom det nya rapporter igår efter en omfattande provytinventering var det väl, antar jag, va? Ja. Men Selu hade gjort det åt Skogsstyrelsen. Yes, de har gjort det. Vi skrev om det på I skogen, så det finns en bra, eller ja, nu ska inte jag vara kaxig och säga att den är bra, men det finns. Jo, men den sammanfattar den här artikeln rätt bra. Det finns lite analys av det också, vilket det tror jag är viktigt i sammanhanget. Ja. För det är ju totalt katastrof. Ja, det är ett fiasko, skriver vi om i artikeln. Och det är ett fiasko. Herman Sundqvist som är på ett seminarium igår, han använde inte samma ord exakt, men samma innebörd fanns det. Han var riktigt oroad. Ja. Ska man dra lite bakgrunden, så är ju att i Svealand så är skadorna större än någonsin. Och i Götaland är de ju fortsatt stora. Så totalt sett så är det lika mycket skog angripet i år som det var i fjol, som var ett rekordår. Nej, det är mer i år. Det är mer i år än i fjol till och med. Ja, absolut. Större skador i år än vad det var i fjol. Större skador i år än i fjol. Trots att forskare har gått ut och sagt att ja, men nu klingar det av och nu ser vi att det blir färre avkommor och nu kan vi ha is i magen. Ja. Det var ju signaler som kom ifrån SLU. Ifrån SLU var det väl i våras då, i vintras. Ja, i vintras. Och det visar sig att det var ju totalt fel. Ja, det var det. Definitivt. Ja. Och det kanske stämmer i någon mening i de områden där skadorna börjar först, det är i södra, sydöstra Götaland eller södra, sydligaste delen av Götaland, men det finns ju skador fortfarande där också på en hög nivå. Jo, men det kan nog stämma. Tittar man på de här kartorna så är det väl så att de angreppen som var 2019 i södra delarna av Kalmar, de har nog klingat av lite. Men det har ju vandrat uppåt. Så de sa ju nu att i rapporten att epicentrum var ju i Södermanland i år. Men ändå så är det ju så att du har alltså en östvästlig gradient på det hela också, som gör att de var förvånade över att angreppen fortfarande är så stora i Götaland i år. Och de är ju förväntat stora i Svealand eftersom det har flyttat uppåt. Men det här är ju katastrof nästan, vet du. Ja, det kan vara det största problemet av alla, tycker jag, är det att 80% av skadade träd står kvar i skogen. Alltså, känn på den siffran. 8 av 10 träd som är angripna barkborrar kommer aldrig ur skogen, trots att den enda metod man förordar är att avverka skogen som är angripen. Ja. Och gärna lite mer då. Ett fullständigt fiasko. Och där har det blivit... Ja, det har blivit sämre och sämre, för jag tror att i Götaland så var man lite bättre när det här började på att få ut en större andel av skadade träd. Det var mycket kvar då också, men inte på den här nivån. Va? Nej. Men det här gäller ju på bolagsmark och det gäller på privatskogsmark och på statlig mark. Vad vi har skrivit om det på I skogen i flera artiklar om både Stora Enso och också Easkog, som i princip skiter i att ta ut sina skadade träd på sina marker. Va? Ja. Och det är ju katastrof. Och jag tycker att... stenen faller extra tungt på Skogsstyrelsen, för det är Skogsstyrelsen som är den tillsynsmyndigheten för det här och som har ansvaret för att driva skogspolitiken och skadebegränsning. Mm. Och man har misslyckats kapitalt. Va? Pengarna är totalt bortkastade som man har lagt på den här Stoppa borrarna-kampanjen. Ja, de har ju fightat sitt krig med träknivar på något vis. Det är uddlöst. Ja, totalt. Och det är riktigt illa. Och nu har vi ju situationen när nu är det lugnt och fint, det är lite snö på träden, liksom, men granskogen är full av barkborrar, barkborrelarver eller barkborreyngel som ska ut och flyga så fort det blir varmt nästa år. Ja, så ja, det, liksom, det har ju inte gått över på något sätt, va? Nej. Och du har alltså då 6 miljoner kubikmeter angripen skog som står nu då, och ja, som en liten barnkammare för nästa år.
Ja. Och får du en varm sommar 2021, då är det riktig katastrof alltså. Då ryker ju liksom granen. Då har vi ingen gran. Vi ska ju komma ihåg att den här sommaren har ju inte varit exceptionell på något sätt. Torr eller varm eller varmare, men den har inte varit torr. Det har inte varit ett besvärligt år. Man ser ju att granen börjar få tillbaka lite årskott efter torr sommar 2018-dippen här. Så att det har ju varit ett så sett bra år, men kommer det en ny torr sommar så blir det ju total katastrof. Ja. Och jag såg igår lite siffror som var ganska intressant. Om man lyfter blicken lite och tittar tillbaka så har de faktiskt fört statistik över angrepp av granbarkborre i 50-60 år tror jag. Ja. Och då är det alltså så att de senaste 4 åren så är det troligtvis över 30 miljoner kubikmeter gran som har skadats av granbarkborren. Ja. De senaste 56 åren, alltså om du tar bort de 4 år här nu då, om du går från 2017 och tillbaka 60 år, då har det skadats 10 miljoner kubikmeter. Ja, det är 3 år så mycket som i hela modern på 4 år. Ja. Nej, och det är ju, och här är ju liksom, det, jag vet inte, vi kan ju diskutera orsak och verkan i det här, men ett problem, eller varför tror inte du att man får ut skadad virket i skogen? Vad beror det på? Jag är ju, förstår det kvar. Ja, du frågar fel person. Jag är ju extremt luttrad. Men jag tror ju att det är alldeles för omständligt för skogsindustrin. Och de har haft en coronaboom, så de har bara liksom suktat och bara vräkt sig efter virke. Enkelt virke att kunna avverka. Och hålla på med någon sök och plock och någon kant som är angripen. Det är bara blä. Det gör vi inte. Ja. Man har ju skit i det och man har gjort det på egen mark också. Liksom man har inte resurserna personalmässigt. Trots att man har tagit fram mycket fjärranalyshjälpmedel så har man ändå inte resurserna att liksom leta upp de här skadade trädena och sen och hämta ut dem. Nej. Och i år kommer man ju med största sannolikhet göra rekordavverkning i miljoner kubikmeter räknat mer än något år innan. Jag tror vi handlar över 100 miljoner M3SK. Ja, vi får se. 96 var prognosen det senaste jag såg någonting, men och det innebär att alla avverkningsresurser har gått på full fartsavverkning alltså, och inte varit ute och plockat bark på det trädet. Och det här är ju... Nej, men jag måste faktiskt säga, jag förstår ju delvis skogsindustrin. Men återigen så är det ju tillbaks till Skogsstyrelsen, jag menar, eller våra politiker. Men Skogsstyrelsen har ju, det finns ju en skogsvårdslagstiftning, det finns ju regler i skogsvårdslagen om hur mycket skadad skog man får ha när den ska ut och så vidare. Det är ju inte tillämpat överhuvudtaget. Nej. Någonstans, varken på statligt eller bolags eller på privat mark. Det är det nog inte. Men samtidigt så hade ju, jag menar, hade man kunnat ta i med krafttag då och fått bolagen till att avverka mer granbarkborreangripen skog samtidigt som man hade kunnat kanske på politikernivå tryckt på det här till byggindustrin att nu måste vi ställa om till mer konstruktionsvirke och du kommer få lite mer blått virke, lite mer med blånat virke när du bygger in, var och en bygger in. Men det påverkar inte konstruktionen, det är inte farligt och bla bla bla. Men den dialogen har ju inte förts alls. Nej, vad jag vet. För det är ju så att det går ju alldeles utmärkt att såga tar gran och använder det som konstruktionsvirke, men det vill man inte göra. Olika skäl då. Men man kan jämföra med coronan lite. Jag menar, ändamålet helgar medlen. Alltså, blir det en coronakris så måste man ställa om. Man kan inte säga att ja, men det där kan vi inte göra för att så har vi aldrig gjort. Eller det ingår inte i våra uppdrag eller våra lagstiftningar eller vad fan som helst. Nej. Utan då får man ju ändra på det som krävs för att man kan ta fighten med ett jätteproblem som riskerar att bli ännu värre. Ja. Och precis så är det ju här också. Och där har ju Skogsstyrelsen ansvaret helt klart va? Ja. Och klarar de inte ta det, då får man väl skicka politikerna och Riksrevisionen på dem eller något. Va? Ja, men någonting som måste komma från myndighetshåll tror jag. För jag tror att även om skogsindustrin och även då, jag måste faktiskt säga att även skogsägarföreningarna, eftersom idag de är insyltade i skogsindustrin, är ju lite förblindade i det här med marknadsekonomi och få kvartalsrapporter och få vinst och allting sånt där va. De är ju förblindade i det här så de bara kör ju på. De har ju, jag tror de måste få de styrmedlen, alltså upp till lagkrav till och med, på att det här är allvarliga saker. Det här kan man måste prioritera resurserna för att få ut det och ställa om lite grann.
För det var ju ett seminarium om granbarkborren igår som skogsindustrierna hade. En konstig allians med skogsindustrierna och Skogsstyrelsen. Ja, den... det hade du tett på, sa du. Ja, jag letade efter det igår, men det var inspelat och skulle publiceras, så då hade du med det igår kväll. Ja, absolut. Igår eftermiddag till och med. Ja. Och där kan jag nog säga att det sades en hel del konstigt faktiskt på det seminariet. Som jag tror att ja, det lyser liksom igenom. Du har alltså en företrädare för skogsägarförening som, ja, som fick frågan om det fanns ändå någonting positivt med granbarkborren. Ja. Och svaret blev att ja, det finns väl kanske positivt i att skogsindustrin går fruktansvärt bra och det gynnar ju skogsägaren i förlängningen troligtvis. Att vi har en stark svensk skogsindustri. Det låter ju som att det är ett extremt kortsiktigt tänkande som är ju... Det är ju det är inte kissa i byxorna, det var ju med skott i foten nästan. Ja, men vilken uppercut mot sådana som faktiskt sitter med granbarkborreskador, vilket är ganska många. Ja, visst. Och som har försökt att kanske få tag i någon som kan avverka de här träden och så har de inte tid och hinner inte för att de är för fullt med. Nej, och det är kortsiktigt. För jag menar, har man nu otur, det blir, har man 6 miljoner kubikmeter yngelhärdar som står och fullmatade med barkborrelarver och får man en varmare sommar nästa år än vi haft i år så kan man ju ha dubbelt så mycket skog att avverka och det tar ju på den mogna granskogen. Och om man inte ens tar reda på den utan den står kvar och ruttnar i skogen. Mm. För att man inte tror att man kan såga och sälja torrt virke. Så är ju inte det långsiktigt. Det är ju inte det bra för tillgången på grantimmer. Nej, och sen så har vi återigen... Vi har ju pratat en hel del om tillväxt. Och där har vi faktiskt också ett problem eftersom vi är 40% av skogen är gran. Du har unga bestånd främst i Götaland som börjar växa in i den här känsliga åldern. Plus 20 cm i diameter och över 60 år. För det är då risken är allra störst för barkborreangrepp. Där har du ganska stora arealer som börjar växa in i det nu. Ihop med att du har faktiskt så otroligt mycket skador, granbarkborreskador, så du tappar ju tillväxt. Jag vet i rapporten står det att upp till 5 kubikmeter per hektar är ju granbarkborreskadat i Svealand i år. I gran, i slutavverkningsmogen granskog. Mm. Det är ju tillväxtförluster. Det är ju en betydande del av tillväxten som befinner i de här områdena. Ja, ja, visst. Ja, nej, men det här är, det krävs någon form av plan B här för att det här funkar inte. Liksom, stoppa bara när det är totalt fiasko, det har inte gett någon effekt alls. Nej. Så man kan säga. Nej. Utan det har varit bättre att köpa fällor för pengar att dela ut till de skogsägare som vill göra någonting. Ja, det var en ond tunga som sa igår att det kanske inte skulle heta stoppa borrarna utan det ska det heta stoppa ett högre virkespris. Ja, var det någon sa det igår? Ja, det hörde det. Ja, precis. Ja, det är ju ett extremt kortsiktigt tänkt som inte gynnar någon skogsägare i alla fall. Nej, varken stor eller liten. Ja, nu har vi fått spytt galla över det så att, nu får vi ge oss på något annat ämne. Ja, vi pratar strafftullar, eller? Ja, ifrån timmer och sågade trävaror så kan det vara. Ja, precis. Det här är ju... Ja, vi kan väl säga att en riktigt negativ effekt som barkborrarna har haft utöver att de har skadat mycket skog, det är ju också att de indirekt har bidrat till ett väldigt lågt virkespris. När man skapar så stort utbud av virke. Docka i barkborreskadat virke. Ja, ja. Nej, men det var nog det som hen sa igår. Att, att ja, man skulle ha döpt om det för det. För det är ju en prisdämpare av rang tyvärr. Ja. Lök på laxen. Nej, men du, ja, precis. Virkestullar. Är det något för Sverige eller? Ja, vi skrev en kortis om det idag. Tänkte vi pusha lite för dig i podden. Det kan vara lite kul, va? I skogen.se. Ja, USA beslutade under veckan att återinföra högre strafftullar på virke som de köper från Kanada. Ja, och med virke menar vi trävaror, sågade trävaror, alltså plank och bräder. Ja, absolut, det gör vi. Och Kanada har ju gått i taket och är ju riktigt både besvikna och arga på USA. Hur de beter sig, att de har alltså gått från en strafftull på 9% till i snitt 18%. Mm. Nu då.
Och då är det ganska intressant, för läser man om det här så kommer det till slut, så kokar det ner till varför gör USA det här? Mm, och det är då det börjar bli intressant. Ja. Jo, USA gör det för att de anser att staten Kanada dumpar virkespriserna genom att de säljer sin statliga skog på rot för billigt. Precis, så det blir konkurrenssnedvridande från stackars amerikanska sågverkan som förköper timret på öppen marknad av privata skogsägare till ett marknadspris. Yes. Och det var då vi gjorde den här artikeln. Och kontentan blir ju när du la in Sverige där, Torbjörn, så är det ju så att vi jämförde virkespriserna. Så det är alltså att... Ja, det var rätt intressant. Ja, Kanada. Staten i Kanada får nu under hösten 470 kronor kubikmeter i snitt för rotstående skog när de säljer skog till skogsindustrin. Ja, Sveaskog, som också är statligt, fick i fjol 470 kronor kubikmeter. Ja, och i USA tycker man att det är liksom prisdumpande när man lägger sig på den nivån. Yes. Och det tycker vi att det är också i Sverige, att det är prisdumpande om man jämför med svenska virkespriser då, som är Europas lägsta. Ja. Tror vi i alla fall, vi har inte tittat på varje land, men alla länder med något större skogsbruk har i regel, eller garanterat nästan 100, eller har är bättre virkespriser då, där det gäller Finland, Tyskland, Österrike, baltstaterna och så vidare. Mm. Men amerikanska hårdkokta marknadsekonomerna tycker att det är ful konkurrens om man säljer virke så billigt. Ja, ja, absolut. Och det var ju det vi teoriserade om lite i artikeln där, om det kan vara så om Biden-administrationen får upp ögonen för svensk export av trävaror och märker att det är samma låga pris som i Kanada, så kanske det kommer strafftullar från Sverige också. Ja, nu är det ju inte lika mycket skog i Sverige som är statligt ägt med Kanada, för Kanada är nästan allting. Ja, absolut. Man brukar säga att det är drottning Elisabeth som är största skogsägare i världen, för hon äger skogen i Kanada och så vidare. Så vet jag inte om det ser ut om det är hon som äger det på pappret verkligen. Hon är ju överhuvud från den kanadensiska staten fortfarande. Ja. Och samhället har brakat ihop sedan långa år tillbaka. Men Sveaskog har ju en betydande areal med skogsmark i Sverige och står för en betydande del av virkesleveransen. Mm. Rundvirkestimmerleveransen ska vi säga idag. Rundvirkesleveransen. 15% av rundvirket som kommer ur svenska skogar på årsbasis kommer ju från statliga skogar. Ja. Jag tycker det är ganska mycket ändå. Det är klart, det är inte Kanadamått som är upp mot 80% naturligtvis. Men det är inte att förakta. Nej, men det är många skogsindustrier som är beroende av virke från Sveaskog, helt klart. Ja, så skulle de säga att de skulle ta ett avverkningsfritt år på Sveaskog, då skulle vi nog se 70-100% högre virkespriser. Ja. Över en natt. Det kunde ju vara väl. Ja, det skulle vara värdefullt. Men de behöver inte ta ett avverkningsstopp. De kunde ju strypa 30% av avverkningen och öka naturvårdsambitionerna lite. Det skulle nog också göra gott för... Det är inte säkert att det skulle minska virkesintäkten för Sveaskog totalt sett. Nej, absolut. Visst är det så. Men det där är ju en politisk fråga. Jag tror att jag har ju börjat nosa på det där lite, men det känns ju lite som att för politikerna så spelar inte 300 000 skogsägare någon större roll. Utan det de är ute efter, det är ju... De har ju andra bekymmer kan man säga den här veckan. Ja, dels det, men sen så är det ju att de verkar ju värna väldigt mycket om den svenska basindustrin där skogsindustrin ingår. Ja. Så där har inte skogsägarna någon talan. Och det är nog, jag tror det är... Vad säger man? Diametralt över hela spektrat gäller det. Oavsett vem man röstar på, så är det så. Tyvärr så är det nog så att man har skogsindustrins öra främst. Ja, jag skulle tro det. Eller skogsindustrin har politikernas öra, ska man säga. Mm. De är duktiga på att lobba ut arbetstillfällen och vad det nu är man använder för argument. Ekonomiska värden för landet och så vidare. Som ju finns givetvis, men de är kanske inte riktigt i den pariteten som... Nej, de har varit en gång det i tiden, där och framförallt inte sysselsättningsmässigt. Det där är jätteintressant ur flera aspekter. Sen så har du ju hur den svenska skogsindustrin ser ut idag, att det är ju inte någon majoritet av svenskar som äger svensk skogsindustri idag.
Det är ju norskar och finnar och det är norska oljefonden och det är tyskar. Ja, Österrike och kineser och allt möjligt som äger. Ja, men så ser det ut. Och det är ju snart inte majoritet av de som jobbar i skogen som är svenskar heller. Nej, visst. Men politikerna alla, inte i skogen, kör på med men, sitt... Ja, det går att göra mer och bättre när det gäller skog, helt klart. Ja, det tror jag. Gör det. Uvaligen. Men annars så känner vi har känt oss sporrade här nu på morgonen just med poddandet, för det ser väldigt positivt ut för vår podd. Det är många som lyssnar. Ja, det är nästan som man blir lite nervös när man ska stå här och tänka att det, för det har ökat mycket. Vi har haft all time high flera gånger här nu på sista veckorna här och senast på nedladdningar av podden, så att det är ju... Tack ska du ha, du som lyssnar. Ja, vi är jätteglada över att det är så många som ändå ägnar sig åt att lyssna på de här galenskaperna vi kommer med. Ja, precis. Superkul faktiskt. Ja. Så, och vi hoppas ju kunna växla över de här fredagspoddarna med våra inspel och diskussioner, att ni även hittar in till Skogsforum. Alla ni som lyssnar och fortsätter diskussionen där, för det är det som är det viktiga, tror jag. Ja. Där kan man ju få en väldigt bra, en bra dynamisk diskussion om både det ena och det andra, och att många olika åsikter kommer till tal. Så, ja. Så att, har ni inte registrerat er som medlemmar på Skogsforum, så gör det, så får ni tillgång till allting och kan vara med och skriva om ni vill också. Och framförallt nästa vecka så ska vi ha, och då har vi nyhetsbrev igen i månadsskiftet här. Någon gång på onsdag eller torsdag eller vad det kan bli. Ja, just det. Då skickar vi ut ett nyhetsbrev till alla som är registrerade medlemmar på Skogsforum. Snart 55 000 för övrigt. Och ja, sammanfattar månaden som har gått. Vilka ämnen som har gett mest diskussioner och mest trafik, helt enkelt. Ja. Gett mest aktivitet på Skogsforum. Och det är en ganska intressant barometer på tiden vi lever i. Och ser just vad det är som kokar i grytorna på Skogsforum. Ja, men definitivt. Det är ju jätteintressant. Så det är väl värt. Men det är ju väldigt många som läser våra nyhetsbrev också. Ja. Absolut. Ja. Jag får bara flika in här om det hördes en smäll för någon minut sedan. Så jag har en favoritgren av en gran som jag gärna står här och böjer på. Men nu är det så jäkla kallt så nu gick den av. Jag gick av, okej. Så kan det gå. Ja, så kan det gå. Jag hörde det inte, men man kanske hör det sen på utspelningen. Ja, får se. Kameran ljuger nog inte. Nej, inte. En sak som jag tycker är kul, som jag har sett senaste veckan med flera trådstarter, det är ju att det är rätt många som kommer igång med sin självverksamhet nu så här års. Ja. Många gallringsprojekt som drar igång här, och folk njuter ju verkligen att få komma ut i skogen och jobba själv. Det märker man ju på diskussionerna som är. Mm. Ja, men det är ju precis som vi inledde podden med. Dels är det att vara i skogen. Det finns ju nästan bara fördelar, tror jag. Nu ska man nog passa sig, för det är ju faktiskt förenat med vissa risker att hålla på. Så det, ha det i åtanke och vara välutbildade. För gör man det så är det bara fördelar. För tänk vilket träningspass det är att jobba också. Ja, frågan är om du kan få en bättre träningspass än att vara och brossla i skogen. Nej, det tror jag är svårt. Det bränner mycket kalorier på en dag. Nej, men ha bra skyddsgrejer. Skyddsbyxor och kängor givetvis, om man kör motorsåg, och hörselskydd och visir och handskar. Och jobba med förstånd och ta reda på lite mer hur arbetstekniken ser ut, om inte ni är van att jobba. Fastfällning kan jag säga är det vanligaste. Där är det ju vinschblock eller traktor som gäller för att få ner den som man har fastfällt först. Gå inte och fäll det trädet som det hänger i. Nej, och börja inte karva för mycket det som har fastnat heller, för det kan gå åt pipsvängen. Ja. Utan... Men håller man på med klengallring till exempel, första gallring, så det kan vara svårt att få ner träden, men det är inte riktigt de krafterna som man kommer att sluta verkningen. Nej, ja, man kan alltid åka dit på en björk i en klengallring också, kan jag säga. Ja, det går åt många kalorier på en sån när den är nere. Det är ett annat svärord brukar det komma också. Men ändå också trivs man. Ja, det gör man. Bra att värma upp lite inför julmaten här med det här. Så vi ser. Men nästa fredag när vi är här, då är det december. Då är det december, och
Ja, och fram tills dess så önskar vi väl en skön helg i skogen. Ja, absolut. Och, gå ut alltså som sagt, men var försiktiga. Ja. Kolla barkborreträdena och kom ihåg att de lever där inne, de små krypen, så att faran inte är över. Och glöm, glöm inte att återrapportera till, på Skogsforum också, om man gör. Det är intressant. Ja, absolut. Hej då! Hej då!